vakna med The Voice. Wake up with The Voice Morning Show. Stockholms bästa hits nonstop. 105, ni vaknar med The Voice. Martin Björk, Jakob Ökvist, Jacqueline Jo är i studion tillsammans med Annika Leone som ska hissa och dissa för allt vad hon är värd. Så vi kör igång på en gång. Ja, herregud vad mycket grejer jag känner att jag har idag. Hur ska vi hinna med allting? Jag kan sluta prata så hinner vi med mer. Men, ja. En idé. Jag tänkte faktiskt köra en liten diss. Och för alla som tittar på Kanal 5 nu så blir det en liten, det blir en liten Kanal 5-diss. Men jag tror att det blir en diss i alla fall så här. Ni vet Ullareds Morgan och Ola Conny. Jag älskar namnet Ola Conny. Ja, det är fantastiskt. Ja, Ola Conny, de ska ju då skickas ut i världen. Jaha. Ja, en stark resa är arbetsnamnet nu. Jag tror inte att det är helt spikat ännu. Skickas ut i världen, testa vin i Paris. Ja, dra till London och liksom åka runt och, ja du vet, de ska till Marrakesh hörde jag också, de har inte varit där ännu. Två tafatta snubbar som... Ja, precis, och ger den kopplingar till ett annat program nu, känner jag. Åh gud! Ja, till när Ricky Gervais skickade iväg han, exakt. Vad heter han? Carl Pilkington. En idiotresa. Ja, just det, den där. Ja. Ja. Och jag känner lite så här, vet de om... Att det är grundprogrammet? Att det är liksom, vad tror ni? Att vet de ska hänga sig ut? Ja, men lite så här, kommer vi skratta med dem eller kommer vi skratta åt dem? Jag menar så, ja. Vet de om detta? Ja, men de har ju blivit framställda som sig själva i Ullared i alla år. Och då får väl de har väl bara tyckt att det är skitkul fast folk har så här... Jag vet, och det här jag blir lite orolig för. Jag vill att de ska veta vad de ger sig in i lite. Men de är ju gulliga, så det kommer ju gå... Alla kommer ju säkert älska det här, liksom. Men jag är ändå rädd att de ska framställa som två idioter på resa. Nu säger jag inte att de är idioter, men ni förstår ändå hur risken finns. Ja, precis. Så det är en liten diss ändå, liksom, fast de kommer säkert vara så mysiga ändå. Du får dissa produktionsbolaget. Ja, det är de. Okej. Ja. När kommer det här programmet, vet man det? Nej, inte, jag tror inte att det är helt spikat, men i år kommer det. Jag kände på en gång att det lät lite roligt i alla fall. Ja, men det tror jag. Ja. Man skulle kunna skicka er två i och för sig. Ja. Det hade gått lika bra. Ja. Två idioter på resa. Socker-Conny och... Du hade ju bara så här druckit skumpa och varit så här, vilken kändis ska jag träffa här? Precis, bara fan hela brudar. Vad är brudarna? Det är en klassiker. Vilka förutfattade meningar ni har om mig. Absolut. I dina Ed Hardy-kläder. Tänk att du kan vara så elak mot mig fast du tycker om mig så mycket. Det är ju så gulligt. Det är så gulligt. Jag vet. Ja. Sen är kamerorna släckta. Du är alltid så snäll när vi träffas off-cam. Ja. Han behöver sin bitchlap då. Det behöver vi alla. Du tittar på Vakna med The Voice. Live i Kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits non-stop.